Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Minecraft Pixel Painters på Hypixel.net. Ska vi se om vi kan måla, jag har bytt om mitt nick till Figgen också, Wing, en vinge, okej. Okay. Kan vi göra, I guess. Wing, en vinge. Okay, liksom bara något sånt här, gör en liksom mås historia så här. Så vi börjar så. Och sen har vi själva tratten så här. Själva ansikte på en jättefin mås. En liten näbb så här. Så, och sen ett par döda svarta ögon. Vet hur måsar är, va? Vinge, jättekonstigt. Så. Anledningen till att jag ändrade mitt nick också, det var för att egentligen bara testa om, vad heter det, det skulle bli ett annat resultat. Om det går bättre för mig liksom. Då så, nej, fläskkotlett, ångra. Så. Där vi, jag och mina highlights och skuggor och grejer. Men det blir nog bra. Nej, men om hur mycket påverkar det att jag har en YouTuber-rank liksom? Kan vinna bara på grund av det. Det är inte säkert att jag är bäst. Fast att den som bäst vinner. Men jag vill ju vara bäst. I wanna be the very best. Tralalalala. 2 minuter kvar. Det här är ju inga problem. Inga problem. Så. Och sen den. Då är det den. Sätter vi lite skuggning så här också. Det här är inte det snyggaste någonsin. Men... doable. Sol och grejer också tänkte jag. Det blir nog nice. Hoppas ni har en riktigt trevlig sommar nu. För nu har sommaren satt igång ordentligt. Jag är 2 minuter kvar där, lugnt. Berätta gärna, vad ska ni göra i sommar? Själv så ska jag i alla fall en trip till västkusten tänkte jag. Ja, 2 veckors semester tänkte jag. Så, hans stackars ben. Gud vad fult det där blev. Ja, så kan det vara. Ja, och ni. Där har vi lite error. Jag tycker det är ganska mysigt att bara sitta och måla så här faktiskt. Jag blir väldigt avslappnad. Uff, vilken fin sol. Spraya lite där. Gud vad den är varm och skön den här solen. Oj, oj, oj. Fiskmåsa för mig är väldigt mycket sommar. Härlig. Skit i det där. Lite strand så här bara. Bara lugnt och behändigt. Har ni förslag på målarspel som ni vill att jag ska spela? Om ni gillar att se sånt här så lämna det. Jag har ju spelat Passepartout en del. Jag kanske photoshoppa YouTubers eller något sånt där. Jag har också funderat på. Det där är min mål. Jag är inte nöjd alls faktiskt. Men. Det är inte bäst på allt som jag brukar säga. Det brukar jag inte alls säga. Jo, det brukar jag faktiskt säga. Det tror jag i alla fall. Uff, nej. Lilla skabb. Så. Ja, jag vet inte om det är bra det där. Det vet jag faktiskt inte. Det får vara så där. Här är min måsvinge i alla fall. Nej, jag vet inte. Jag är skeptisk. Eller jag kanske inte har YouTube-ranken kvar. I don't know. Det där var fin vinge tycker jag. Väldigt simpel dock. Nästan så att... Ja, jag vet inte. Den där får bästa vingen i alla fall. Go! Det där är ett nice try, Super Jasper. Men... jag vet inte. Vi kör den där lilla gulligrisen. Jag vet inte vad det är för något. En liten elf. Vad heter det? Elva heter det på svenska. Ja, jag röstar på det där.
Nej, vi röstar på den där ängen. Det blir jättefint. Ha, jag vann. Oh my god, vad är det här? What the fuck? Det är väldigt så här sån här konstigt, svårt att se, man måste tolka väldigt mycket i det. Det här ser ut som en butterfly, en ängel och sen någon typ av bat. Ja. Den till höger där får vi ta vinnare här. Tänker jag mig i alla fall. Den till höger lär ju vinna. Ja, är det större? Bara för att det är snäll. Men jag tror den där till vänster vinner faktiskt. Och lika! Joho! Tur jag har. Så på den vänstra. Det här är väldigt avslappnande och inte stressigt. Det är ganska skönt ibland att spela något som inte är så stressigt. Men där gick och vann. Vänta, jag trodde jag vann min! What the fuck? Fick en von this vote och sen bara försvann jag. Okej. Okay. Jag kom trea. Så kan det vara. Vi kör den till. Får vi se om vi kan vinna den då. Då ska jag göra en gris. Vad roligt. Det kan inte vara så svårt tänker jag. Jag är en riktigt skärtratt här. Jag vill ha den där ju. Hallå. Så är en stor gris. Ska vi göra en stor? Ska vi ha trynet kanske då, till och med? Det tycker jag. Så. Fint lite tryn och sådär. Lugnt, försiktigt, ingen stress. Lägger lite skugga på det här som vanligt. Skulle vilja egentligen kanske så här. Det var den, okej. Okay. Kan vi lägga lite mörkare här också då? Det är ju samma, Bosse. Så, bara schmack. Stressa lite. Det behöver inte vara pixel perfect så att säga. Man tror att det där är ögon, men det är det faktiskt inte. Så bara liksom följa den här linjen lite så fint. Ja, där har vi snoken på en, som heter tryne på svenska. Så gör vi ett par, vi gör en liten cartoon då. Ett öga. Ett öga. Så behöver vi lite vitt. Bonk, bonk. Tillbaka till svart. Och så gör vi så här, bonk, bonk, bonk. Ögat så. Ruff. Enkel cartoon så. Uff. Och sen ska han ju ha då små öron. Så. Och sen får han ett huvud. Nej, ja, jag tar det lugnt. Jag är lugnt. Ser du. Det är nästan ut som en rosa ko. Men det är okej. Okay. It's okay. Så, någonting. Och lägger lite så här under ögonen så. Sen hade vi den mitten här. Där. Lägger det lite så här. Likadant här. Lite under ögonen så där. Inga problem. Samma riktigt men det är okej. Okay. Så. Och sen vill vi ha den mörka för att det är lite så här. Han måste ju ha ett hål att lyssna med också tratt. Jag måste ha tål och lyssna med. Nej. Och så gör vi en grisrosa sådär. Den ska få världens jävla smile nu. Där har vi ett grisleende av rang. Så någonting kanske. Och sen ska vi fortsätta med den här bara lite så här, lite kind, griskind har jag faktiskt aldrig ätit. Är det gott? Rätta. Och så ett par ben.
kropp. Så. Och sen får vi ta och skynda oss lite nu. Och så kör vi blå bakgrund. Den. Och så gör vi lite så här som tidigare. Vi har den andra rosa också. Fel rosa. Är det den då? Jaha. Lite highlights då. Så. Det blir jättebra. Här har vi min goe gris. Varsågod. Det började ambitiöst. Tiden tog slut. Fonken i donken. Så kan det gå. Ja? Vilken söt liten sak. Jag tror han ligger och sover. Ja, vi får rösta på den. Jag tror en sovande gris eller död gris eller något. Ser ut som en ligger på rygg. Typ. Ah, ja. Ah, jag vet inte vad jag skulle rösta på. Det är den jag skulle rösta på. Kolla, jag har guldnamn. Tar vi det här. Nej! Nej, den där var fin. Den här gillar jag faktiskt. Ja. Men att jag inte vann den. Vad säger ni? Fan vad bitter jag blir. Då kan det vara äpplepäron. Ja, mm. Det var den närmsta grisen vi kunde komma där. Lilian 2019. Det är så fegt att inte rösta, tycker jag. Jag tycker den där var mysigare faktiskt, Apple Core. Och det är inte bara för den där vann över mig. Jädra knorr också som sitter på ryggen. Nu är jag kritisk för jag är lite bitter. Ja, det där var inte så svårt. Väldigt, väldigt så abstrakt var ordet jag sökte förut. Man får tolka lite själv liksom vad man ser i det där. Ja, Apple Core vinner det där. Det var den sötaste grisen faktiskt. Väldigt fint. Den är lite för abstrakt kanske. Kom igen nu, finalen. Och den vinner Apple Core. Jajamensan, vart kom jag nu då? Ja, jag kom inte någonstans faktiskt. Hopp, så kan det vara. Hjälpte YouTube-ranken? Nej, utan jag måste bli bättre på att rita helt enkelt. Kära tittare, tyckte du om det här avsnittet? Glöm inte att tumma upp det, prenumerera om du är ny här på kanalen och kolla in min Twitch till exempel. Twitch.tv/figgen. Streama här på YouTube också. Då blir det oftast Minecraft faktiskt. Ha en riktigt fin dag nu. Hej då!